God förmiddag och välkomna. Välkomna till dag 2. För några år sedan så hade jag en fin upplevelse när jag gjorde familjerekonstruktion hos Björn. Och på kvällen hade vi ett samtal. Vi pratade om våra relationer och hur vi är och tar plats i våra relationer. Och hur vi tar plats på olika sätt också beroende på vilka relationer det där är. Och Björn sa några saker den där kvällen som har dröjt sig kvar hos mig och några andra. Han sa det på ett fint sätt. Och när vi skulle göra den här kongressen så kändes det roligt att ringa och fråga Björn om han hade lust att se om han kunde ta upp de där tankarna igen och utveckla dem. Och han sa ja till min glädje. Så Björn, välkommen. Hur vill du visa dig som människa i världen? Ja. Tack så hemskt mycket, Jörgen. Och jag vill tacka kommittén för att ni bjöd in mig. En glädje. Det har ju gått, mina tankar har ibland gått till att jag skulle sagt nej. Men det har legat mig så varmt om hjärtat i så många år ändå, det här temat. Så att jag kunde inte låta bli och ge mig på det här. Jag vet inte, jag kanske ska säga någonting kort om mig själv också eftersom alla inte vet vem jag är. Jag vet att de andra inte har presenterat sig på det sättet, men jag tänkte ändå göra det. För det är lite av ett sån här jubileumsår för mig. Jag har varit socionom i precis 50 år i år. Och tack. Jag gick ut socialskolan i Göteborg, som det hette då, socialskolan i Göteborg. 1973 i januari. Och jag har varit legitimerad psykoterapeut i 30 år. Fick min legitimation 93. Och det är nästan 25 år sedan jag blev psykoterapihandledare. Vi gick den utbildningen i Linköping. Så jag har gjort många olika saker på många olika platser. Men det här temat har varit och gnagt i mig väldigt länge. Jag har liksom funderat över det, vad det är som driver oss till, för det första vad som driver oss att överhuvudtaget jobba med sånt här. För det är ju ett svårt arbete, det är ett tungt arbete och idag är det ju kanske ännu mindre tid över som man får. Och samtidigt så ger ju det så mycket tillbaka. Men jag har undrat över mig själv, vad är det som gjorde att jag hamnade här? Det är liksom en del i det. Och en annan del är ju då, vad är det för grundläggande värden som jag vill stå för när det gäller det här arbetet? Vad är det som människor som träffar mig ska upptäcka? Och kanske det som Jörgen pratade om också då, att frågan om jag nu har sådana grundläggande värden som jag vill stå för i det professionella arbetet. Är det samma då som jag har när jag är som privatperson, kan man ju undra? Eller skiljer det sig åt? Och varför skulle du göra det i så fall? Ja, som ni hör så är jag lite influerad naturligtvis av det narrativa perspektivet. Där ju värden är viktiga, att man pratar om värden. Men värden är ju intellektuella, medvetna val på något sätt. Och sen gör vi ju massa val som inte är lika medvetna, men som ändå är lika viktiga, kan man säga. Så jag tänkte behandla båda de här frågorna på lite olika sätt. Och i takt med det så har jag ju också varit intresserad av det här som både Jonna och Alain tog på pratade om igår, nämligen vilken terapiform är bäst, eller vilken behandling är bäst, vilken teori är bäst, vilken ger bäst resultat. Det har också varit en sån stor fråga. Så det tänkte jag också säga någonting om, även om det är sagt mycket igår om det. Det var ju en fantastisk dag igår, jag var helt slut. Jag var två gånger
Hej förresten. 3 gånger 2 timmar med aktivt tankearbete, det var fantastiskt. Och jag fick massa inspiration och idéer. Det värsta var ju bara att jag var tvungen att gå upp och ändra massa grejer i min. Oj. För att det är så mycket det som jag vill säga som redan är sagt på ett sätt. Men jag kommer ändå att säga en del samma saker. Fast kanske på ett annat sätt. Så det får ni stå ut med. Lite repetition kan ju inte skada. Så det är liksom mina utgångspunkter kan man väl säga. Att det är det jag vill prata om. Och jag har PowerPoints för att jag... Det är en del saker som jag inte kan skriva. För det är lite mycket ibland. Och så. Och sen så tänkte jag att ni skulle få prata lite med varandra också. Och ni behöver inte göra bikupen, ni kan göra något annat. Kalvhage eller något sånt. Men det kommer att vara mer explicita frågor. Och ni behöver liksom inte prata med någon om det om inte ni tycker att ni vill det. Jag tänkte att det skulle bli lite mer personligt idag. För det är en del av det här, varför har jag valt det här? Varför gör jag det? Varför håller jag på med detta egentligen? Det är nästan som en självskadebeteende kan man säga, att man visar jobba med detta. Inte riktigt, men det blir ju så beroende. Jag är ett levande exempel på det. Jag är helt beroende av att jobba på det här sättet. Det finns ingen annanstans där man kan så snabbt dyka ner i det som är livets absolut svåraste frågeställningar. Det är existentiella frågor från första minuten nästan och till man åker hem sen. Så det är ju en... man möter... Jag har jättesvårt för sån här mingel och sånt, för att det, jag vet inte vad jag ska prata om. Om man inte kan prata om livets mening till exempel, eller existensens villkor. Jag tänker att det är jätteviktigt. Som tur är så har jag en kollega som jag och nära vän som heter Tommy Fält, som kanske några känner, som jag kan dela det här. Vi behöver inte jobba bara, utan vi, så fort vi träffas så händer detta också. Att vi snabbt åker in i de här viktiga existentiella frågorna. Så det är det som gör att jag fortsätter att jobba. Jag jobbar inte lika mycket som jag gjorde när jag jobbade som mest. Utan jag tar av mig rustningen ibland och så är ledig en vecka och så på med den igen och så håller jag på så. Jag kommer nog inte sluta förrän jag ligger i kistan och har en känsla. Men det går sakta och plocka bort lite saker. Så sagt. Med detta sagt så skulle jag vilja börja läsa någonting för er som säger någonting om den inställningen till framförallt vetenskap och det här området som jag sympatiserar starkt med. Och jag har genom åren också gillat att inte bara referera eller läsa så kallad facklitteratur. Facklitteratur. Men det menar jag inte, utan skön litteratur. Ni hör skillnaden. Så det här är skön litteratur på gränsen till facklitteratur. Har ni hört den historien? Har ni hört den historien med han som regisserade Nils Poppy-filmer? Nej. Han läspade lite. Och så har ni sett den här gamla Nils Poppy-film? Ja, de är ju ganska så burleska och kan man tycka töntiga, men det är något charmigt i dem ändå. Men han fick frågan i alla fall efter en premiär. Så kom reportern och frågade, ja, det här gick på radion, så frågade reportern, ja. Nå, Hur tycker du att det gick det här premiären nu? Ja, sa han, det var på gränsen till succé. Men det blir fiasko. Ja.
Så jag hoppas inte jag ska återupprepa det. Men nu ska jag läsa. Och ni ska få gissa, eller se om det är någon som känner igen sig. Vem det är som har skrivit att jag ska berätta det sen. Så här går det. Jag vill också mena att det som verkligen säger något om människan inte så mycket är vad vi vet, utan hur vi vet det. Det var svårt. Inte så mycket är vad vi vet, utan hur vi vet det. Innan de moderna instrumenten uppfanns visste vi alltså ungefär hur djupt havet är, eftersom människor under hundratals år hade sänkt ner en blytyngd i vattnet på olika platser i oceanerna, mätt linans längd när tyngden nådde botten och fört in detta djup på en karta som för varje ny punkt förändrade den kollektiva kunskapen om havet. På det sättet är lodandets historia också en berättelse om vetenskapen, om hur vetenskap fungerar och om hur kunskap uppstår, bevaras och förs vidare. I de 15 000 lodpunkterna ser vi 15 000 försök att förstå världen enligt den metod som all vetenskap i grunden förlitar sig på, nämligen observation och omprövning. Ständigt nya frågor riktade mot det vi ännu inte fullt ut kan förklara, men inte som en längtan efter avslut och fullständig upplysning, utan som en del i en pågående process. Har ni någon aning om? Ja. Ja, det var, har du vunnit ett halvt kilo kaffe där? Det är Patrik Svensson som skrev Ålevangeliet. Det heter Den lodande människan, det är den andra boken. Han skriver så vackert om havet och om vetenskapen. Som jag delar de tankarna han har omkring det. Längtan efter ny kunskap, men inte längtan efter sanningen som sådan, utan längtan efter ny kunskap som sådant, och ständigt kommer nya frågor. Det är väl det precis vi håller på med, tänker jag. Bara någon... Nej, den ska vi inte ha. Den ska vi ha. Ja, ni har hört den förut. Och jag gillar den. Teorier är jättebra. Men vi ska inte ledas av den. Det var väl det som Jonna pratade om igår. Med cirkeln och fyrkanten. Eller de här. Månghörningen och triangeln och så. Så vi ska inte låta oss ledas av den. Men de är väldigt bra följeslagare. Och det är en anonym tänkare. Jag vet faktiskt inte var det kommer ifrån. Men det här vet jag var det kommer ifrån. Och det här gillar jag också jättemycket. Det är en kraftfull referens, Mumin-mamman. Hon har bär oerhört mycket kunskap. Har ni läst Mumin-trollet? Mm. Min mamma växte upp i Finland, så jag är uppvuxen med oerhört mycket Mumin-troll. Bland annat. Och nyttigt förstås. Alla de andra. Men det är också någonting som jag tänker att vi lever med. Vi går ju inte till jobbet och tänker att ja, men idag är det lugnt. Nu vet jag precis vad som ska hända. Och så, utan man går ju dit lite med fladder i magen och undrar vad som ska hända idag. Och samtidigt är det att vi vet att det är så. Det är osäkert. Det kan bli kaos. Men det är precis det som är lugnt. Det är så världen är. Nåväl. Sen så tänkte jag att jag vill säga någonting om det här med vad som är den bästa teorin. Bara utifrån ett lite annat perspektiv. När jag var som mest intresserad av det här så läste jag en bok som heter Handbook of Psychotherapy and Behavior Change. Som de två amerikanska författare som samlar resultat av utvärderingar av olika typer av behandling. Mycket alkoholforskning, men också psykoterapi och annat. Så behandlingsforskning. Behandlingshem och massa annat sånt. Och man samlar också kluster av olika behandlingar och utvärderingar
Så man sammanfattar kanske 10 stycken sådana utvärderingar i den här boken. Och den kommer ut, den har kommit ut med en ny upplaga i år faktiskt. Men den här är hämtad från 90-talet. Och jag tror inte att det är så mycket annorlunda. Och då kom jag ju fram till det. Revolutionerande fakta att det är inte modellen som är det viktigaste stället, utan det är du som är viktig. Och det vet vi ju redan. Men den, alltså bara för att det är lite... ska vi se om jag... Ja, här har vi. Nej, den kommer inte. Där har den. Ungefär. Och jag vet inte, frågar mig inte hur de har kommit fram till det och hur man kan komma fram till procenttal och så. Det är mig lite främmande, men samtidigt så ger det bara en liten bild. Så 2/3 av alla som går i, alltså, olika typer av behandling, de blir bättre helt enkelt. Och ungefär hälften av dem, det vill säga 1/3 av alla, blir bättre i relation till att de har gått den här behandlingen. Att man kan liksom avläsa det, man försöker skala bort alla andra faktorer, men ungefär 1/3 blir bättre på grund av behandlingen. Och det är skitsamma vad det är för typ av behandling alltså, eller terapiform. I snitt är det så. Ungefär 1/4 då blir varken bättre eller sämre. Jag tror att Alain var inne på samma tankar. Va? Och ungefär... Nej. Jag klarar inte av detta idag tydligen. Där ska vi vara. Det värsta är ju att ungefär 10% blir sämre. Och att det beror på övergrepp. Eller känslomässig kyla och... som de kallar för teoretisk ortodoxi, det vill säga att man håller så fast vid sina manualer eller sin teori att man kränker människor, att man gör det i ett övergrepp, att man försöker pressa på någon form av terapiform eller behandlingsform där det patienten eller vad man nu kallar det för uppenbarligen inte blir bra av det här utan precis tvärtom, känner sig utsatt. Och det här är referensen då. Och det enda som avviker från detta det är att ibland så kan de siffrorna komma upp till att ungefär 80% av alla blir bättre. Och kan ni gissa vad det handlar om i så fall? För det finns också en tanke, eller de såg ett mönster i det. Genom som, nej, det kan vara svårt. Jag försöker bara skapa någon form av kontakt, förstår du? Ja, jag är van med lite mindre grupper. Jo, det är nyöppnade verksamheter. Är alltså så engagerade så att det blir... Man lägger ner hela sin själ i det. Och alla är väldigt engagerade. Så får man upp kanske första 2 åren får man upp jättebra resultat. Sen sjunker det successivt ner till det här 66%. 2/3 ungefär. Men det säger också någonting om vad vi som behandlare behöver för att hålla kvar andan. Alltså komma hit och lyssna i en sån, vad ska jag säga, att man får lite påfyllnad och kan bli lite mer engagerad. Men då skulle jag önska att hela arbetsgruppen kom. Så jag tänker det har jag haft med mig i mitt arbete när jag har handlett och så. Att jag tänker det är viktigt att grupperna får påfyllnad. Och att man fyller på energin. Så mycket det bara går för att upprätthålla att det blir god vård som ges då. För det är en sån försäkran man kan ha. Understöd arbetsgrupperna, se till att de får påfyllnad, så blir det bra resultat. Så det är en lärdom av det. Sen så skulle jag... vilja gå till en filosof, hör och häpna, som ju heter Martin Buber.
Som ni säkert har hört talas om. Här är motsättningarna som han sätter upp, alltså att man är då ett subjekt och den andra är ett objekt. Det är jag och det när vi möter människor. Det är vi experter och så är det klient, patient och så är det ett utifrån perspektiv. Och jag kommer tillbaka till det här med utifrån och inifrån perspektiv. För sen är det på andra sidan då, så vill ju vi gärna att vi hamnar i ett subjekt-subjekt och ett jag-du. Att vi är medexperter och att vi har ett inifrån perspektiv. Om det nu är möjligt att göra det. Och jag ska återkomma till varför det är, varför jag tänker att det är viktigt. Men om vi då fortsätter med Buber igen då, så har han tagit upp tre faror för en äkta dialog. Då kommer vi in på den här idén om varför gör jag det här? Varför har jag valt det här yrket överhuvudtaget? Så det hänger ihop med det. Det är därför jag tar upp honom här. Han skriver, det är sken som tränger sig emellan. Och med det menas då, det är inte jag utan min roll som terapeut som talar. Alltså han försöker att få oss att förstå att det här privata som vi är, eller det personliga som vi är, den människa som jag är, går inte att dölja genom att ta på sig en roll bara. Sen så tar vi ju, det är klart att vi är i olika roller, om jag är terapeut i ett terapirum eller om jag är pappa till mina barn. Eller för den delen morfar till mina barnbarn. Eller vad jag nu än är, eller när jag är här och så. Men om jag försöker spela liksom en roll som terapeut, så är det, menar han, det är ett sken som tränger sig emellan det mötet, mellan jag och du. Är ni med? Så då är det, tänker jag, då är det viktigt ändå att veta vem fasen är jag då? Och vad är min roll som terapeut och hur är relationen de två emellan? Sen säger han också, svårighet att se den andra som helt och fullt närvarande. Det vill säga att försöka se, och det här pratades mycket om detta igår också, att se varje klient eller patient som unik och komplex och inte som ett symptom. Det pratade vi, inte jag, men de som var här uppe. Och Lance pratar ju mycket om det. Att och Alain också, och Jonna också för den delen. Att man inte ska se patienterna eller klienten som sitt symptom, utan att man möter dem som unika och komplexa som de är. Och vet ni vad? Alltså jag läste om en bok som jag läste av Åsa Nilsson som heter Processen, som där hon beskriver, hon läste den någon. Ja, en fantastisk bok tycker jag. Hon beskriver sin process där hon bestämde sig för att jobba inom psykiatrin på det sättet att hon inte skulle dela ut mediciner, att hon inte ville jobba med det. Och en av anledningarna till kommer, när hon går på tredje terminen tror jag på sin läkarutbildning beskriver hon, så får hon veta när de har en sån här kemilektion att alla människor har en unik uppsättning alltså av kemiska ämnen in i oss som är unika för varje individ. Vilket gör det oerhört svårt att sätta in mediciner och att vi tål mediciner på olika sätt. Så det här att man ska sätta in mediciner, det är en hel vetenskap att sätta in den rätta dosen när man håller på fram och tillbaka och sådär och reglera så att det inte blir för mycket biverkningar eller obehagliga biverkningar. För vi är så olika. Så till och med vår egen kemi är helt unik för oss. Det är ganska, ja, det drabbade mig verkligen att jag tänker, ja, men att jag på något sätt förstod, ja, det är verkligen så. Det är inte bara ett uttryck vi har att säga att varje människa är unik och komplex. Det är verkligen på allvar att vi är så unika. Vi behöver bli mötta som unika individer. Och då kan man också fråga sig
utifrån det. Ska jag se om man kan ta mig tillbaka här. För du har ju också funderat på vad är kännetecknar då en bra behandlare? Och det pratade så mycket om det igår också. Men jag tänkte att jag säger det igen. Och nu kommer det en del ord och uttryck och sådär. Men jag ska försöka ge mig på och ändå säga någonting om varje sånt här uttryck. Det kan lätt bli floskler och så naturligtvis. Men ändå, jag gör ett försök. Empatiskt förhållningssätt. Och det här är inte jag som hittat på, utan det här är från psychotherapy, Handbook of Psychotherapy and Behavior Change också. Där man har försökt att titta på olika forskare och olika terapeuter, olika behandlare har sina definitioner på vad som är en god behandlare. Det här är en koncentrat i 5 punkter om vad som kännetecknas en bra behandlare. Empatiskt förhållningssätt är ganska självklart. Känna vad andra behöver. Och om jag får gå till mig själv så tänker jag att, eller inte tänker, jag vet att jag gör det här jobbet därför att jag var en fena på att läsa av min mamma när jag var liten. Jag tog jättemycket ansvar för henne. Jag har ju jobbat jättemycket med familjerekonstruktion. Om inte det har framgått så har jag gjort jättemycket det från nästan mitten på 90-talet och fortfarande. Och en av de sakerna som är gemensamt för de flesta av oss som jobbar med detta är att vi har tagit mycket ansvar som barn. Kanske för våra föräldrar eller våra syskon eller någon annan närstående så att vi har lärt oss tidigt att ta ansvar på det sättet att vi läser av. Inte bara rent fysiskt eller som ett omhändertagande utan ett psykologiskt omhändertagande. Så var det i mitt fall. Jag tog hand om min mamma genom att läsa av henne så att jag inte skulle göra henne upprörd eller jag skulle bete mig som jag trodde att hon ville att jag skulle uppföra mig för att inte göra henne förtvivlad. För jag visste, utan att vi pratade om det, så visste jag att jag var oerhört betydelsefull för min mamma. Jag är enda barnet nämligen. Och det är en lång historia, den ska jag inte dra. Men, så det är jag bra på. Och det tror jag att ni också är. Alla som sitter där, ni är fenor på att känna av vad andra behöver. Sen kanske man inte är lika bra på att känna efter vad man själv behöver. Så det är en utmaning. Det är den första. Och sen tycker jag tycker om det här vackra språket, icke-krävande värme. Non-possessive love. Eller warmth ska det vara, warmth. Och så är det betecknat som kärlek. Och det pratade ju Lansom igår om kärlek, att man behöver ha. Och då pratade vi inte om relationell kärlek på mellan par, utan det här är ju en allmänmänsklig kärlek, att kunna känna kärlek till dem vi möter. Och kan vi inte känna det så blir det svårt, naturligtvis, för det känns av. För det är inte bara vi som är bra på att läsa av andra, utan det är också oftast våra klienter eller patienter. Eller hur? De läser av oss också väldigt lätt. Naturligtvis ärligt engagemang och intresse och nyfikenhet. Och jag har ju träffat Harlin Andersen en hel del under 90-talet och början på 2000-talet och var väldigt förtjust i den boken som kom då, Samtalsspråk och möjligheter, som betydde jättemycket för mig. Och jag har haft förmånen att få vara i handledningsgrupp med henne under något år eller ett par år. Och slås av det och hennes om det här med nyfikenheten och icke-vetandet som också var på tapeten igår. Allting skäls ifrån mig, icke-vetandet också. Men det är ganska självklart att vi måste gå in i det utifrån det som Bobe pratar om att det ska inte ligga någonting emellan oss, utan vi ska inte möta symptomet utan vi ska möta den komplexa människan vi har framför oss då.
Så det är självklart. Sen kommer självreflektionen. För att nu har vi ju vidgat begreppen också till mentaliseringsförmåga. Och självreflektionen är ju en sån idé med det, alltså vad som växer mig. Och vad har jag för motiv för mina reaktioner? Och att koppla ihop de här mer omedvetna motiven till medvetna val, vilka värden jag vill stå för, är ju en viktig del, tänker jag. Det är en tankeprocess där jag måste involvera känslan, att få tag i känslan av vad är det för motiv jag har nu när jag gick igång så väldigt, eller när jag nu var så oerhört medkännande och inkännande med den här mamman och den här stackars pappan som jag tyckte var en fåne eller som jag tyckte var aggressiv eller betedde sig felaktigt eller så. Och så tog jag så mycket ställning. Vad hade jag för motiv för det? Vad var det som hände med mig då? Var det någonting jag inte har koll på riktigt? Jag behöver reflektera över det. Och hur vill jag visa mig i den familjen? Är det så att jag ska ta ställning för mamman och skjuta bort pappan? Nej, det så vill jag inte. Utan då får jag försöka ändra på det till nästa gång, till nästa möte. För man hinner ju inte så ofta i alla fall reflektera under själva mötet. Även om jag skulle vilja det, så är det klart att det händer väl ibland, men det är svårt när man är själv. Nu jobbar jag ihop med Tommy ganska mycket, så att vi har ju möjlighet. Han är också väldigt bra på att känna in vad jag känner. Så han kan se att nu händer något med Björn här, nu är det bäst jag pratar med honom. Vad händer med det? Vad är det med dig nu, säger han. Vad är du inne i? Eller också om man tycker att, tror att det här kommer jag inte kunna prata om, så tar han över och så är han inne på något annat tills jag kan hämta mig. Och så kan vi prata om det, kanske lite senare i samtalet inför familjen, eller också gör vi det efteråt. Det är ju guld att ha någon att jobba med, så man litar så på till 100%. Men självreflektionen är ju oerhört viktig och jag tänker att det är det handlar om mycket. Att se vad är det för omedvetna val jag gör och vad är det för medvetna val jag vill göra. Alltså vad är det för värden jag faktiskt vill stå för? Jo, jag ska behandla alla lika i familjen. Sen så kan jag ju känna känslan att jag gillar pappan mindre än vad jag gillar mamman. Och kanske älskar tonåringen som är den utsatta positionen. Men jag behöver arbeta med det i mig själv. Ni förstår vad jag pratar om? Ja, bra. Så det är också någonting man behöver. Och så det här med skicklighet då, att behärska teorier och tekniker och olika metoder. Man behöver kunna det. Och jag är också i den lyckliga positionen att jag har ju varit med ända sedan jag gick min första familjeterapi 1975. Och det pratas om Virginia Satir var ju en stjärna då. Salvador Minuchin var en stjärna då. Vaclavik var en stjärna då. Och alla de här så att säga, strukturella och strategiska familjeterapin som kom först med den generella systemteorin. För det har också varit så att det har varit en fråga för mig. Vad är skillnaden mellan ett systemiskt förhållningssätt och systemteori? Så jag har inte fått klart för mig riktigt det ännu, men jag tänkte jag ska delge några tankar om det, för det har betydelse sen. Att jag tänker att systemteori skapar ju struktur på något sätt. Man kan se den här strukturen. Och det pratades om Thatcher igår, som sa att det finns inget samhälle, eller jag tror faktiskt hon sa att det finns ingen stat. Det finns bara män och kvinnor. Så i den nyliberala världen så förnekas ju egentligen behovet, det finns inget samhälle, det finns ingen struktur som påverkar människor. För mig är det helt absurt. Och det har jag ju lärt mig i systemteorin. Vi är alltid en del av ett sammanhang och påverkas av det i en ständigt flöde. Ständig process är vi i detta. Så för mig är det helt ofattbart att man kan tänka bort att det finns en struktur. Och det är ju strukturen i familjen som åtminstone jag letar efter.
Jag är inte så intresserad av själva sakfrågan som jag är av den process som pågår, de mönster som är skapade och de mönster jag tycker mig kunna se och som kanske familjen behöver förändra för att göra en riktig förändring. Sakfrågorna kan man lösa själva när man väl är inne på det, att man har fått syn på sina mönster. Och det är inte så lätt att se sina mönster när man är inne i sitt system. Så där, jag tycker jättemycket om den idén om att det finns struktur. För då kan man också prata politik. Det gör jag också jättegärna, men jag ska inte göra det nu. Men att det finns strukturer i vårt samhälle som skapar en massa bekymmer och vi skulle kunna förändra det. Jag var väldigt upptagen av det när jag precis gått ut socialhögskolan. Jag ville bli grannskapsarbetare. Jag ville inte vara en kapitalets städgumma som man sa då att vi var. Att man går det här och städar bort allt det obehagliga och så blir det lite bidrag hit och lite behandling där och så. Till gagn för de som hade makten. Så jag ville bli grannskapsarbetare. Men det försvann ju ganska snabbt. Jag jobbade med det ungefär ett år. Men det blev för provocerande för kommunen att vara anställd av kommunen för att göra, folk skulle göra uppror mot kommunen. Och kräva saker som inte fanns. Så det var en paradox kan man säga. Ja, vi kan ta den diskussionen efteråt sen. Den politiska delen i det, för nu lever vi ju i ett helt annat samhälle. Men det är det här jag vill säga om detta. Sen vill jag säga någonting om detta också. För när Jonna pratade igår så pratade hon om fronesis, va, heter det? Och då tänkte jag, ja, det är det jag skulle vilja beskriva som det är det, den konst vi utövar. Vi har ett kreativt arbete och det är en konstart det vi håller på med. Men det finns också ett hantverk. Och hantverket är, det här skrev jag i natt. Nej, nu kom det fel. Det här skrev jag i natt som sagt. Här. Själva hantverket kommer ju från de teorier som vi har. Och som i sin tur ger metoder. Teorierna kommer först och metoderna på det, på den teorin. Och som ger manualer som går att lära ut och som kan läras. Det är väldigt enkelt att lära sig manualer egentligen. Manualer är ju egentligen för de som är outbildade för att man ska kunna jobba med det. Som BBC till exempel var ju för de som var outbildade i Storbritannien för att man skulle göra samma saker. Och inte göra fel utan man skulle göra rätt. Men ju mer outbildad man är ju lättare följer man manualen. Och det är, så säger ju all forskning också. Att om man ska nu göra manualbaserad eller evidensbaserad en manual så måste man följa manualen oerhört strikt. Annars så saboterar man hela forskningen. Och det är svårt när man har andra idéer och liksom frilansa lite, det går inte. Och då tänkte jag, men det här är episteme och tekne. Alltså teorierna som då är episteme, att man kan hitta teorier som är som episteme. Och tekne är ju de här manualerna, alltså det som man gör liksom, som man kan lära ut hur man ska göra saker. Och då tänker jag, det är hantverket. Och sen skapas konsten i stundens närvaro. Och det pratade ju Läns mycket om. Om närvaron i stunden, att det är där konsten skapas. Och jag skulle vilja hävda att det inte går att lära ut. Det är omöjligt att lära ut matchning eller timing som vi brukar kalla det i familjeterapi nu. När jag ska göra det. För det är unikt precis i stunden. Och det är något, men det går att lära sig. Man kan träna på detta. Och vi får jobba på det och vi får reflektera över det, prata med våra kollegor. Och vi får hålla på och hålla på och hålla på. Och det gör jag ju fortfarande. Det går aldrig, man är aldrig färdiglärd.
Men det här är det som jag skulle vilja kalla för konsten. Det vi håller på med. Det sitter i fingertopparna. Alltså det är den verkliga, jag menar verkligen det att det är ett konstutövande vi håller på med. Och det är en viktig aspekt av det, för det går ju inte att mäta konst på det sättet. Eller håller ni inte med om det? Det är omöjligt på något sätt att sätta ett värde på konst. Jag ska läsa några rader från en person som jag gillar skarpt. Jag vill se om ni kan lista ut vem detta är. Han skriver så här: låtarna är varor som vi musiker får alldeles för lite betalt för. Mellanhänderna tar nästan allt. Vi liknar bönder och fiskare på det viset. Men egentligen går det inte att äga musik. Värdet på kulturellt arbete är egentligen noll. Det är värdelöst att hålla på med kultur, men det är jävligt viktigt. Det är omätbart i sitt värde. Vi har blivit perverterade av att sätta ett pris på allting. När värdet på precis allting mäts i pengar dör Gud. Då dör kärleken mellan människor. Det är vad som händer nu. Kan ni gissa? En musiker? Dylan. Nej. En svensk Bob Dylan. Eller svensk Mick Jagger. Stefan Sundström. Som säger detta. Och det är hämtat ifrån tidningen ETC som Dagens ETC som Allan var med och startade en gång i tiden. Så det hänger ihop igen. Och det, jag tycker det är vackert. Och det gäller våran konst också. Den konsten är av noll värde. Det går inte att mätas. Men det, alltså, vårat arbete finns inte utan det här som vi gör. Det är så värdefullt så att det har noll värde. För vi får ingenting för det liksom, i varken i lönekuvert eller i uppskattning eller så. Men däremot så har ju var är du Lisa? Där. Jag tänker samforskning. Känner ni till samforskning? Ja. Jag har jobbat jättemycket med samforskning. Jag blev faktiskt årets familjeterapeut 2016. 2016 för mitt arbete med samforskning då. Så det har jag gjort jättemycket och gör fortfarande. Och i de samforskande samtalen så försöker vi ju lite smått sätta ord på den konst som utövas. Genom att intervjua klienterna om vad det är som Alain brukar säga då, vad är det som har blivit bra? Hur har det kunnat bli bra? Och vad är det som har inte funkat? Vad är det som funkar? Vad är det som inte funkar? Liksom huvudfrågorna på något sätt. Och då kommer det fram små jättefina berättelser om hur den här konsten går till. Och Alain pratar ju om en del sådana här regelbrott. Jag ska berätta ett fint exempel som jag var med om i en lite kort bara i en sån samforskning. Då var det en kvinna som fick ekonomiskt bistånd och hon skulle söka jobb och hon hade en massa andra bekymmer. Så hon hade en engagerad socialsekreterare, men det visste hon inte riktigt hur engagerad hon var. Förrän hon hade fått besked av sin socialsekreterare att hon skulle gå till en jobbintervju nästa dag. Och så var det så att hon skulle gå dit klockan 10 och 9:30 så ringer socialsekreteraren för hon visste att den här kvinnan kanske hade svårt att gå upp på morgonen. Så hon ringde och frågade, hallå, har du gått upp? Är du vaken? Är du på väg? Och jävlar, det har jag aldrig glömt. Ja, men du, då jag kommer att hämta dig. Jag är där om 10 minuter. Och hon cyklade så hon kom på cykeln. Hon kom med sin cykel utanför, plockade upp henne på pakethållaren och körde henne till intervjun. Och detta beskriver den här kvinnan i ett samforskande samtal. När socialsekreterarens enhetschef sitter med. Och hon sitter och lipar, hon gråter, tårarna kommer. För det är så rörande att höra henne
Det här är ju liksom, apropå att vara närvarande i stunden och visa den kärleken som finns. Alltså det vände för henne, den här kvinnan, när hon, så som hon beskrev det. Och den typen av samtal kan man ju göra, alltså få vara med om i de här samforskande intervjuerna. Det är ett sätt att försöka få syn på det här som är konst. Det går ju inte att fylla i en blankett. Om du är nöjd med behandlingen eller så, det är ja eller nej. Eller på en skala från 1 till 50 eller vad det nu är. Nej, 1 till 10 brukar det vara, va? Men det syns ju ingen konst i det. Vi är bara på nummer 2 på hantverket. Eventuellt. Så jag slår ett slag för samforskning. Och i Bromma så håller de ju på jättemycket med det. Kan man inte fråga er om man vill veta mer, Lisa? Det kan man göra. Ja, precis. Så det vill jag gärna slå slag för. Ja. Så, då kommer jag till nästa fråga då. Varför jobbar jag med det jag gör? Nu kommer några förslag. Och ni ska få fundera lite själva på detta sen så småningom. Om ni vill. Det här som jag pratade om, att alltid vara van och ta ansvar. Alltså man lever ju på den bekräftelsen man får hela tiden. Av att jag tar det här ansvaret. Ofta så får man ju en väldigt fin bekräftelse på det. Och det gör vi ju gärna i terapirummet också, eller behandlingsrummet. Att vi tar mycket ansvar för de känslor som kommer upp. Och vi styr upp och vi håller på och grejer. Och vi känner av vad människor är så. Men som jag sa förut så måste vi också ha lite fokus på oss själva. Vad är det som gör att jag går igång på det här? Varför blir jag så engagerad nu? Eller måste jag ta så mycket ansvar? Är det någon annan i familjen som kanske ska ta det ansvaret istället? Att jag behöver fundera över det. Så är det ett skäl till att jag gör det här? Så när vi gör familjerekonstruktion så kan man ganska snabbt se i kartorna, i genogrammen, hur framförallt kvinnor tar oerhört mycket ansvar. Generation efter generation. Jag kan befria mig själv genom att hjälpa andra. Det låter lite konstigt. Nu ska jag läsa någonting igen, en skön litteratur. Lite kort, så ska ni få gissa. Det här är svårt. Han skriver så här. Jag märkte att lagen om gengäld ändå inte kunde vara en naturlag. När människor var svaga och hjälplösa som nu August, då kunde det bli nödvändigt att göra något för dem utan att få något i gengäld. Att göra vad som helst, ändå så fick man tillbaka. Jag hade stigit ner och därefter upp för att hjälpa och skydda honom. Nu var det som om han hjälpte mig, som om man kunde befria sig själv genom att hjälpa andra. Jag kan inte uttrycka det bättre. En dansk författare? Nej, ni kanske inte läst honom. Peter Hög. Fredrik Millas känsla för snö. Men det är inte den boken, utan det är en annan. En annan bok som heter De kanske lämpade. Har ni läst Hög? Ja. Det var också en favoritförfattare på 90-talet. Där. Jag vet inte var han tog vägen sen. Men det kan vi prata om sen. Men ni förstår. Alltså att genom att hjälpa andra så får jag jättemycket tillbaka. Och det här är inget fel i det här. Det är bara att ha lite koll på vad är det som gör att jag har valt det här. Jag har fått ta hand om mina egna sår. Så jag vet hur man kan hjälpa andra. Och det här bygger på en jungiansk myt om den sårade helaren. Har ni hört talas om den? Några? Nej? Jo, några har hört. Som går ut på att både klienten eller den vi hjälper och jag själv är både sårade och helade på samma gång. Och om man har helat sig själv som barn
väldigt mycket. Fått hand om sig själv och hela sig själv mycket. Så vet man vad folk behöver när de hamnar i den situationen som jag själv har varit i. Men det utgår ju väldigt mycket från att jag får utgå från mig själv hela tiden. Det är inte säkert att just det som hjälpte mig och som jag hjälpt mig själv, att det också gäller den andra. Eftersom människan är så komplex som vi har kommit fram till. Men det kan finnas en sån idé om att jag kan hjälpa andra, för jag vet hur det är. Att lida. Jag har lidit och jag har gjort det här och då har jag hjälpt mig själv. Alltså det går ju igen mycket i beroendebehandling. Alkohol, narkotika och så. För att man har varit alkoholiserad själv så vet jag hur jag ska hjälpa andra. Vilket ju inte alltid är så sant. Utan man behöver sätta till den där självreflektionen som kommer av att jag också kan teori. Att jag kan reflektera över det. Och att jag vet att människorna är så komplexa. Men det här är några sådana. Jag kan arbeta med min egen bakgrund. Att få försoning. Genom att arbeta med andra familjer. Så kan jag också kanske arbeta med mig själv och min egen bakgrund. Jag kan känna igen saker och så kan jag kolla hur har de gjort och så. Inte så att jag medvetet sitter och tänker det, men det kan finnas en sån önskan att kunna försonas med min egen bakgrund på det sättet. Att använda mig av jobbet på det sättet. Och jag tänker det är inget fel. Alltså. Det är inte det jag vill inte lägga någon skuld eller skam. Jag tillhör ju den här första kategorin här. Att jag har varit van att ta väldigt mycket ansvar. Speciellt för min mamma. Med flera anledningar. Så hur är det för dig? Om ni vill så får ni hemskt gärna prata hur många ni vill tillsammans. Men om ni vill och vill bjuda på det, fundera tillsammans en liten stund, ett par minuter bara. Okej? Okay. I klockan 10:11. Herregud. Vad bra hörni, tack så mycket. Jag tänker inte återkoppla detta för att jag trodde att klockan var halv ungefär. Tiden har gått jättefort. Jag hoppas att ni kan fortsätta de samtalen med varandra och med er själva så småningom. Det ni eventuellt börjat på. Så tack för det så länge. Jag ska snabbt slänga mig in i det andra sjoket då. Nu har jag bara några 6-7 minuter på mig tror jag. Men de här grundantagandena, alltså Michael White var ju väldigt upptagen av det, om vad är det för värde som är viktiga för dig och att man kan via att arbeta med värden också hjälpa människor att komma på rätt plats här i livet. Tyvärr är det väl inte bara så enkelt att det är värden utan det är också andra saker som ligger under som handlar om känslor och affekter och så som vi måste handskas med. Så det är en dialog mellan de här filosofiska grundantagandena eller filosofiska värdena och det här som vi har med oss in i livet som vi inte är så lätt att få syn på och få tag i. Men jag tar de här i snabb följd. För det här är sånt som jag tycker att jag har sett i det systemiska förhållningssättet. Och det är ju många olika teorier egentligen som sammanfattas i det systemiska. Men det här är ett derivat kan man säga av det. Alltså människor är sociala varelser. Och vi är beroende av varandra. Det har vi konstaterat i hela dagen igår. Vi kan inte uppfatta världen på ett objektivt sätt. Självklart för oss också. Vi tolkar världen individuellt. Det vet vi också.
Och vi skapar ordning genom våra tolkningar, genom att vi ger tolkningarna mening i vår värld. Och så samskapar vi sociala konstruktioner som lagar och regler och så, till exempel. Och osynlig kultur som vi bär med oss ifrån den lilla familjen till grannskapet, till skolan, till samhället, nationen. Så även om det finns många olika kulturer och världar som vi samskapar, så samskapar vi det på olika sätt. Men vi gör det gemensamt, det är ingenting vi skapar själva, utan vi gör det ihop. Vi är alltid delar av ett större system. Och det vill jag säga någonting hastigt om. För jag tänker det här med system är, för mig är det i alla fall en viktig del. Alltså hur tänker jag att jag ska påverka det här systemet? Är det möjligt att påverka systemet utifrån där jag kommer utifrån? För jag brukar tänka så här att när jag träffar en familj första gången, då har jag så rena ögon, öron, känslor som jag någonsin kommer att ha. För sen dras jag in i familjen och blir också en del av familjesystemet. Så om man är utifrån så ser man på helt annat sätt än de som lever inne i systemet. Och det är det som är vår styrka egentligen som vi kan jobba med. Men jag skulle vilja hävda, och många med mig, att det går inte att påverka ett system utifrån på det sättet. Du måste ta dig in i systemet och göra det inifrån genom dialog och samtal och samskapande med familjen. Men du är hela tiden en främmande fågel i och med att du kan ställa andra frågor. Men jobbar man länge med en familj så blir man inte utsliten på det sättet att jag blir så mycket en del av systemet. Det är det vi har handledning till, eller hur? Man måste ta sig ur igen när man kommer in. Så det här med inifrån och utifrån skulle jag gärna vilja prata mer, men det hinner jag inte nu, men det kan vi göra en annan gång. Men det är väldigt spännande, men det är många som tänker olika saker om detta. Språket pratar ju Tom Andersen jättemycket, en av mina stora mentorer. Har stor betydelse för hur vi förstår och skapar mening tillsammans. Vi förändrar oss själva och omvärlden genom det språk vi använder. Vi inte bara informerar världen om vad vi tänker, för att det är inte säkert att vi vet vad vi tänker förrän vi säger det. Jag hade ingen aning om att det var så här det skulle bli för mig idag. Jag står här. Jag har inget manus eller så, utan det bara blir. Så jag leder mig själv på ett sätt utifrån de ramar jag tänkte att jag skulle ha. Nu lyckades jag inte med allt, men så här långt kom vi i alla fall. Men så språket är en oerhört viktig del i det. Och sen det viktiga här att ett grundantagande är att människan har möjlighet att göra medvetna val hur hon vill vara som människa. Jag tänker att det är en viktig aspekt. Att jag kan göra den typen av medvetna val. Vi kan göra det, jag kan göra det, ni kan göra det, våra klienter kan göra det. Utifrån att vi har möjligheter att göra det tillsammans med någon så kan man ändra sina val. Och så den här punkten. Människan gör alltid det bästa hon kan i varje givet ögonblick utifrån sina förutsättningar. Det vill säga att allting är perfekt i varje givet ögonblick. Oavsett hur grymt eller hur bra det är så är det bästa jag kan göra i just det här ögonblicket utifrån mina förutsättningar. Jag ser att Jörgen kommer och jagar mig här. Och så det är bara två kvar. Det ligger i människans natur att njuta av att ge och ta emot på ett medkännande sätt. Det är ju ett antagande, ett medvetet ställningstagande att det är så jag tänker, det är så jag ser att människor, att det är så människan är beskaffad. Sen finns det de som säger att människan är ond. Jag tror inte att det finns det onda eller goda, men att det finns i oss både två. Men det ligger i vår natur att också vara medkännande och njuta av att ge och ta emot. Och så den sista, Jörgen. Människor utvecklas bäst genom att fokusera på sina möjligheter och resurser. Ja, jag får stanna där. Ja. Jörgen, ja. Får jag lov att läsa en dikt på 2 minuter?
Vad tänkte jag skulle avsluta? Vad säger ni? Det får de va? Ja, ja, vad roligt. Jag ska läsa en dikt som jag skrev för många år sedan. Som jag tyckte, när jag såg den, nu att det kunde vara på sin... det kunde vara rätt tid att läsa den här igen. Så jag vill avsluta med den. Den heter Ser du ljuset? Och inte så lång. Ser du ljuset där ute, långt, långt där ute vid horisonten? Ljuset runt kobbarna, som en ring i den regngrå dimman. Som en uppenbarelse, som ett tecken. Ser du ljuset? Ser du strålarna där ute, långt, långt där ute vid horisonten? Silande sig genom det täta betongtäcket. Runt kobbarna, inringande, utmärkande. Ser du strålarna? Ser du stormen där ute, långt, långt där ute vid horisonten? Stormen som lugnt och stilla sliter och drar. Ljuset mot land, kobbarna inåt. Ser du inte de vackra färgerna när regndroppen möter ljuset långt, långt där ute vid horisonten? Herregud, ser du inte att jag ser? Ser du inte stormen? Ser du inte att det rör sig där ute långt, långt där ute vid horisonten? Sakta gungar havet, ibland en kaskad av vitt skum. Ser du? Mot kobbarna där ute, en hand med 1000 fingrar kastas över klipporna. Nog flyttar de sig närmare. Ser du inte att ljuset kommer närmare? Ser du inte att jag ser? Ser du inte rörelsen? Ser du långt där ute, långt, långt där ute vid horisonten? Nog ser du, fast du säger annat. Säg att du ser, vad annars? Vad blir det annars? Ser du? Säg att du ser att jag ser, åtminstone det. Säg, ser du inte långt, långt där ute vid horisonten? Tack för mig. Någon av dem som talade igår sa att vi behandlare och terapeuter inte vill sluta med en punkt utan med ett komma. Kommer ni ihåg det? Och jag tänker, Björn, du har delat viktiga tankar med oss och på så sätt bjudit in oss till ett samtal. Ett samtal som säkert kommer att fortsätta både i våra inre dialoger och i samtal oss emellan. Tack ska du ha. Vi tackar dig med ett sånt här kort och en gåva till SOS Barnbyar. Tack så mycket. Tack så mycket. Och om 10 minuter så fortsätter vi här och är det några som...